men det är lätt. Så det ska vara. Aj, hej! Hej allihopa! Kopartropa här. Tärnström, Klasse. Von Klasse. Vi spelar Minecraft Captivity. Captive. Vi är fångatagna i Minecraft. Ja. Vi är fångarna på fortet. Slå sönder lite träd och grabs. Ja, men det går ju inte. Jo då, det är bara ni som är klena i nyporna. Va? Det går ju inte. Det funkar ju inte. Jo. Ja, men jag har ju slått järnet, jag har ju huggit 100 träd redan. Ska pappa fixa det här, vet du. Nej, men pappa, kan du fixa? Det är ju... Fixat. Pappa, fixa! Någon grej som är inställd på den här servern som gör att det inte går att breaka block, ser ni väl? För att gräset går inte att blocka. Den är typ inställd på adventure mode och sånt här. Nej. Slå Tärnström. Game mode 0. Game mode 0. Sluta slå mig. Hallå. Game mode... Hallå. Game mode 0 är det. Game mode 0? Ja. Varför går det inte att ta sönder gräs för då? Man ska inte ta sönder gräs. I game mode 0. Ja, men det kanske fortfarande är adventure mode på servern. Timber! Vet ni vad? Vi gör så här. Inte konstigt. Någon maps funkar. Jag vill, kolla här. Jag har lösningen nu. Ja. Kinkova. Ja. Om du ringer kungen och säger att du har problem, så kanske han kan hjälpa oss. Ja, vänta lite. Kinkova, du ser lite stiff ut. Jag går och ringer här. Här är upptaget. Jag ringer till mig själv. Jag som är kungen. Va? Nej, men... Nu! Nej. Det var bara lagg. Oj! Ja! Yeah. Nej. Wey! Vad hände? Han fixade den. Nu ringde kungen där som... proppen lossnade. Nice. Tack, Kinkova. Tack, tack. Nu okay. Igen hjälpte oss. Vi måste ha... vi fick en kossa. Nej. Hello. Vad är nästa achievement då? Jag gjorde benchmarking. Okej. Okay. Gött. 2-1-0. 2-1-0. Getting wood. Ska vara lite saplings va, boys? Nu gjorde jag den också. Vi måste ha en sapling, annars är vi öda. Där ligger en du. Fick ni en? Jag bara. Ja, jag har en. Får du vänta på regn. Okej. Okay. Ska vi se. Achievements. Getting wood. Du har gjort en benchmark. Okej. Okay. Då ska vi göra en time to mine. Jag har... Ge mig då. Så släng dem, fixar det. Yeah. Här. Vi behöver en... Åh, du har redan gjort den. Ja, jag är så okay. Snabb. Gör en... gör en hoe. Ja, men gräv inte rakt ner din gamla köttskalle. Jag tog... strike. Gör en trappa. Förlåt, Anna. Jag kan inte göra en hoe. Varför? Anna? Jag måste ha... Där är en... Spön. Åh, nej. Spör dem inte. Låt dem vara... Sätt ut samplingen, som du brukar säga. Där, jag har två. Okej, okay, sätt ut en till då. Nej, den ramlar ner ju. Gött. Okej, okay, då kollar vi. Vem vill ha stone? Tools. Steven. Jag ger mig Steven. Men har vi pinnar då? Pinnar ja. Eller pins? Nej. Nej, vi måste vänta på woods. Okej, okay, men fortsätt. Men hallå, du kan inte stå i vägen. Ja, men jag ska göra en hoe nu. Illa du. Ge mig en sån tisk, ska jag göra en hoe. Men du hade ju inget trä till att göra en hoe, sa du ju. Jo då, jo, det har jag. Nej. Finns alltid... Pontus snog allting, jag kan inte... Nu. Finns alltid trä till att göra en hoe, enligt Johan. Ja. Han trollar fram med sin småländska bakficka bara. Ja, så är det nog. Det måste vara så. Hopp och krispigt. Ah, typiskt. Jag gjorde fel. Jag måste ha tre stycken till. Vad gjorde du nu? Ah, jag vet inte. Okej. Okay. Jag kan få två till. Ja. Spara lite achievements till mig också. Jag vill inte vara nollad hur länge som helst. Jo, du ska vara nollan. Den här serien. Nollan. Släpp in mig. Nollan. Nollan.
Sucka korven. Sucka nollan. Hallå! Nollan, sucka nollan. Ingen som ser något här nere när man lägger upp det på YouTube ändå. Så. Leta efter kol, hörru, Tärnis. Ja, jag letar. Time to farm. Det är inte kul när han får alla achievements, så om du kan distrahera Johan lite vore det bra. Ja. Hallå Johan! Hej hej! Det är ingen idé att du sätter ut dem här för att vi måste ha vatten först. Kan vi inte kötta den här så vi får lite mat? Nu kommer jag. Nej, inte kossan. Har du hittat kol? Nej. Nej. Men min pickaxe paja. Jaha. Okej. Okay. Jag har massor med sten på mig nu. Klipp då tills vi har fått ett trä. Då har jag en sån här också. Slänger jag lite sten på mig då? Stena mig! Varför då? Jag vill ha sten. Men inte grey väl? Nu börjar jag trolla igen. Jaha. Här har du. Men inte sån vit sten. Det funkar väl likadant som sten. Är det så? Jag tror det. Vart har vi i arkiv? Ja, just det, här har vi. Time to mine. Har jag tagit den? Har inte jag gjort den då? Nej, men vi måste ha mer träd. Mm. Time to mine borde du låsta upp ju. Ja, just det. Vad tycker du? Gör en sån här furnace. Ja. Oh yay. Yeah! Increase the border. Hot topic. Okay, kanske de här träden är lite nära varandra, eller? Nej, gör inget. Tack. Jag åt en dammig gammal kringla. Jag har 4 seeds också. Jag kan ju... Jag har ätit en dammig gammal kringla. Jag heter... En koba. Okej, nu klipp till vi har fått ett träd. Klipp! Akta, ni slår sönder saplingsen. Era idioter. Med den tiden, om ni håller på så här får vi aldrig några träd. Nu har jag bytt resource pack. Titta vad jag har i min hand. Det är min bestis. Jag kallar han för Flintis. Flintis. Flintisen. Nej, nu går vi här från Johan. Usch. Nej. Ett halvt hjärta så passa dig. Nej! Ingen så. Ta det lugnt! Det var ett träd. Nej, ja, men varje gång du sätter ner den så omstartar du växtprocessen på den. Nu är den här. Om någon rör den här. Jag ska försvara den med mitt liv den här nu. Är det någon som vet om träd växer snabbt på natten? Nej, det gör det inte. Gör det inte? Nej. Inte? Den behöver sol. Sol, vind och vatten växer Minecraft träd bäst av. Nej, nej, nej. Aha. Det var ju inte bra. Fick vi en gris istället. Sluta döda djuren, vi behöver dem för att breeda. Thank you. I'll be taking those. Han är ju massa grejer ju. Stone hoe, stone axe. Värsta tryhard är han i en klasse. Kolla. Fem achievements. Fem achievements har han redan.
Man trycker på tab så ser man achievements. Han kommer ha spöat Ender Dragon om en 5 minuter. Oh, oh, X. Man får läska er lite. Ja, bara nibbla lite på den här. Inte äta den, bara smaka på den lite. Slicka lite på. Sulta lite på den. Klasse är suicidal. Oj, nu åt jag upp den. Oj, dumt. Jaha, vad finns det mer för achievements som man kan göra då? Achievements, det känns som att det är bröd. Verktyg först. Ja. Smälta iron. Mina diamond. Fiska. Det är ju väldigt lite achievements i den här ändå. Eller låser upp mer? Ja, jag tror det låser upp mer. Ja, okej. Okay. Just om mer du gör. Nu är han upp, okej. Okay. Jag kan gå in och ge lite så här trivia information om saplings. Gärna. Trivia. Nej. Om spelaren står på samma block som saplingen så kommer trädet att växa ovanför spelaren. Om man kommer fastna i trädet och dö. Det ska man inte göra. Nej. Saplings kan växa utan ljus om man använder bone meal på natten. Mm. Det står inte hur länge det tar. Snyggt. Det står inte hur länge det tar. Nej. Nej, nej. Vet ni hur många procent chans det är att man får en sapling när man förstör ett livblock? Nej. 5%. En. Fem. Fem. En av 20 droppar. Så är det. Så är det med det. Men hallå, jag tror inte att vi ska ha massor med dirt här. Oj. Var det en sapling där inne? Han har gjort suicide poles. Hej då, Klasse. Ja, hej då. Det var inte så bra att jag kastade ner hon till dig där. Försvann den. Kör han explosionsmetoden? Han minar med creepers. Get down there. Jag hoppas att det inte kom några mobs eller något utanför våran grej här ute. Hur många creepers är det där nere? Det är nog ett gäng. Det är hur många år det kan ta. Så lång tid ska det inte ta. I alla fall den här som vi inte har slagit upp.
Hej, hallå. Lyssna nu. Jag har bone meal. Han har bone meal. Kan ta bort creative mode igen.